Att diskutera med andra är säkert något som du gör ofta, både i skolan och på fritiden. När du är med i en diskussion kan du ställa frågor och både framföra och bemöta åsikter och argument på ett sätt som för diskussionen framåt. Du kan även på olika sätt vara med och fördjupa eller bredda diskussionen. Det här står också i kunskapskraven för alla NO-ämnen. Och att diskutera är väl ingen konst, eller? Här kommer ett exempel. Energi och hållbar utveckling alltså. Väldigt stort ämne. Ja, bra att vi har läst in oss lite först. Jag har anteckningarna här. Exakt. Med hjälp av trovärdiga källor får du koll på ämnet. Det är viktigt för att kunna föra diskussionen framåt. Vi ska alltså reda ut det här med människans användning av energi. Hur det påverkar hållbar utveckling. Då tänker jag direkt på bilkörning. Det behövs ju en massa energi för att driva bilar. Och bensin är ju energi för bilar. Men tyvärr bildas det avgaser då och det är ju dåligt för miljön. Ja, jag håller med. Och fabrikerna som bygger bilarna har ju också utsläpp som bidrar till föroreningar. Så det blir ju dubbelt dåligt. Men vad menar du med avgaser förresten? Vilka tänker du på? Ja, men till exempel koldioxid. Det är ju en sån där växthusgas som bidrar till klimatförändringar. Det blir varmare, isar smälter och sånt. Aha, de använder flera relevanta begrepp och ställer frågor som hjälper andra att utveckla sina tankar. Nu ska vi se om de kan fördjupa diskussionen genom att tillföra fakta och dra slutsatser. Men sen måste man ju tänka på att olika drivmedel påverkar miljön olika mycket. Tänker du på skillnaden mellan fossila och förnyelsebara bränslen? Exakt. Olja till exempel. Det är ett fossilt bränsle som bidrar till klimatförändringar. Men etanol är ett förnyelsebart biobränsle. Det påverkar inte växthuseffekten. Varför gör det inte det? För etanol släpper ut lika mycket koldioxid som den tagit upp när den bildades. Det blir plus minus noll. Så är det inte med olja. Nej, och vi håller ju på att köra slut på jordens fossila naturtillgångar. Men etanol är ju förnyelsebart. I så fall är ju etanol bättre än bensin. I alla fall för miljön. Just det. Diskussionen fördjupas när eleverna tillför fakta om ämnet som diskuteras. I exemplet beskrivs miljömässiga fördelar med etanol. Sen dras slutsatsen att etanol är bättre för miljön. Nu måste de bredda diskussionen med hjälp av nya perspektiv. Men jag har läst att man gör etanol av majs. Och det måste ju växa någonstans. Så risken är väl att det odlas majs till etanol på mark där man egentligen borde odla mat. Du menar att en massa majsfält som ska bli etanol leder till att det blir mindre yta kvar att odla mat på? Ja, men precis. Och det är ju inte direkt ett effektivt sätt att använda resurser. Kolla! Nu börjar diskussionen breddas eftersom de för in ett ekonomiskt perspektiv. Dessutom går ju majspriset upp ju fler som efterfrågar det. Och om majs blir dyrare så drabbar ju det fattiga familjer. Och då kanske de inte längre har råd att köpa majs. Så visst, etanol är bra för miljön. Men det verkar inte vara ett rättvist sätt att ersätta bensin. Aha, här kommer de in på ytterligare ett hållbarhetsperspektiv, nämligen det sociala. Okej, diskussionen fortsätter säkert. Men nu ska vi sammanfatta knepen som för diskussionen framåt och vad du kan tänka på för att fördjupa eller bredda den. Först, sätt dig in i ämnet. Med relevant kunskap och koll på begreppen ökar kvaliteten på diskussionen. Sen är det viktigt att lyssna på varandra. Visa att du lyssnat genom att bekräfta med frågor eller argumentera för eller emot det som sagts. Ett sätt att kroka i och fortsätta utveckla vad någon har sagt är att inleda meningar med du istället för jag. Du kan fördjupa diskussionen genom att lägga till mer fakta och dra slutsatser. Du breddar diskussionen genom att föra in nya perspektiv som påverkar och problematiserar dina slutsatser. Då kan du upptäcka andra saker än de du först kommer att tänka på. Exempel på olika perspektiv är miljö, ekonomi, samhällsstruktur och rättvisa. De här knepen har du nytta av i alla ämnen och i väldigt många andra situationer. Och när du gör så här i en diskussion hjälper du dessutom andra att visa mer kunskaper. Vi tittar på hur ett boktips till en kompis kan bli ett välutvecklat resonemang. Varför tycker du att man ska läsa den här boken? Jag tycker verkligen om den här boken. Den är spännande att ta upp viktiga frågor som mod och lojalitet. Och den fick mig att förstå hur viktigt det är att inte döma. Vänta lite, här finns det ju redan tankar som du kan utveckla.